Hej allihopa, det är fredag, klockan är 8 och Stjärnrosbabben är tillbaka. Och ikväll så har jag ingen mindre än Tommy Körberg in the house! Oh yes! Och det måste man säga, Tommy Körberg, han är ju ett fenomen, eller hur? Vet ni det? Han sjunger aldrig upp. Han har aldrig tagit en sånglektion i hela sitt liv. Och ändå så räcker det med att han öppnar munnen så skåpar han ut alla konkurrenterna. Det måste kännas bittert alltså. Och sen är han ju aldrig rädd för att säga sina åsikter. Och han, ja, rätt ut i tidningen bara, det där det kan jag beundra lite. Där är jag lite fegare så. Det finns många bra Tommy-historier, men en av mina favoriter det är den här när han är på en, ja, en förlagsfest som inte är så rolig enligt han själv. Och han minglar runt där och har tråkigt ända tills Astrid Lindgren kommer fram och så liksom drar undan han i ett hörn så här. Och så säger hon, kom här nu, och så pekar hon på och säger, sjung, sjung för mig Tommy. Och Tommy bara, men vadå, vad vill du att jag ska sjunga? Det vet du, säger Astrid. Och Tommy, ja... Han sjöng. Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Bak mina oxar, hojtar, visslar och svär. Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blir livad vill jag tampas och sällas. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. För jag menar, prästen han kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar knoget igen. Så går hela veckan, alla dagar och jag går med min lie och jag plöjer och sår. Jag kör mina oxar och jag hässjar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist ska jag dö. Stå där fattig bonddräng in vid himmelens port, lite rädd och ledsen för de synder jag gjort. Man ska inte supa, hålls med flickor och slåss. Herren Gud i himlen är väl missnöjd förstås. Men då säger Herren, fattig bonddräng, kom hit. Jag har sett din strävan och ditt eviga slit. Därför, fattig bonddräng, är du välkommen här. Därför, fattig bonddräng, ska du vara mig när. Fattig bonddräng står så still inför Gud. Och så klär han på mig den mest snövita skrud. Nu du, säger Herren, är ditt arbete slut.
du nu, fattig bonddräng, nu får du vila ut. Fantastiskt bra. Välkommen. Varsågod och sitta mellan kuddarna. Mellan kuddarna. Mellan kuddarna, där du där trivs. Hör jag hemma. Hoppas jag tänkte väl det. den här låten är ju bra. Men hur visste du att det var den som hon ville att du skulle sjunga? Det var ju bara den jag hade sjungit flera gånger än ett par gånger. Jag har ju kört några andra utav hennes låtar där. Karlsson på tak. Det heter, vad heter den? Sveriges bästa Karlsson. Ja, just det. Ja, just det. Och en låt till på någon barnskiva. Som för länge, det är länge sedan. Ja, okej. Ja, så jag kommer inte ihåg exakt. Nej, väldigt eminent här. Och tack också husbandet under ledning av Adam Korsnäs med förstärkning idag av Carl Flemsten. Yeah. Men jag tänkte, hur la du händerna på den här låten? För att du var inte med i Emil-filmen precis. Nej. Nej, jag fick inte... Nej, det var Björn Gustafsson som gjorde det. Han sjöng ju den då. Ja, lite annorlunda. Men det var till den här plattan faktiskt som heter Världens bästa Astrid, tror jag. Mm. Lill Lindfors var med och några till. Men sen gjorde jag den med Stefan Nilsson och jag spelade den ganska mycket ute. För vi fick förfrågningar om den helt enkelt. Det tog och fart. Sen, ja, och sen tog jag tag i den och... Den till och med används som exempel i undervisningen av retorik på universitetet. Aha. Jag vet inte varför. Fråga mig inte. Nej, men jag tycker det bara låter fint. Ja, okej. Men är det ofta så att du söker ny repertoar aktivt? Jag såg att ta upp i logen och skumde igenom lite nya låtar också. Ja, jag ska ut på turné. Ja, ut och spela helt enkelt, som jag alltid gör. Det är ju så jag lever liksom. Och då vill jag ha lite nya låtar. Och jag har nys på några stycken. Det blir 4-5. Ja. Jag blir kallt nervös. 4-5. Men vi ska se också ikväll om du har koll på din gamla repertoar. För ikväll så är det dags för Tommy att minnas tillbaka lite grann. Jag ska ställa fråga om hans liv och karriär. Han ska svara efter bästa förmåga. En del av de här frågorna ger poäng. Jag kommer att få väg tala om vilka det är. Ja. De här poängen samlas här på tavlan. Så att den kommer att bli alldeles gulfin på slutet här om du har kommit ihåg mycket. Om inte. Och då vinner du dessutom en sån här vacker marmorskärm. Som gutniska jungfrur har mejslat ut ur de oändliga dagbrotten på Storsudret på Gotland, förstår du, för din skull med sina liljehänder. Så att det är det fina priset. 26 poäng uppåt blir guld och 16 uppåt blir brons och däremellan skvalpar silvret. Får du under 16 då kommer du att få ett tröstpris i form av dina egna memoarer så du kan läsa om dem och tillbaka minnet. Okay. Ja. Är du med på själva premisserna här? Ja, på något sätt är det. På tävlingen. Mm. Så ämnet ikväll är Tommy Körberg och tävlingen börjar nu. Och det är väl lika bra att vi börjar den här resan i minnenas brunn med ett litet besök i Ronneby. Tommy, det här är Tommy. Det här är minne för dig. Gamla barnbespisningen har vi här till höger, där vi spelade boll där bakom. Det var skogsbackar, vi höll till mycket. Vi var inspirerade mycket, du och jag, Tommy, av Vilda Väster. När vi hade gått på matiné så brukade vi leka cowboy och indianer direkt efter, så vi hann inte bara äta söndagsmiddag. Här passerar vi den nya fina rondellen i Ronneby. Och jag kommer att stanna till här lite grann, för här är lite grann vi har gemensamt här. Ja, här Tommy, här låg ett hus som du och jag vistades i ganska mycket. Då vi sjöng och spelade i orkestern The Cops. Och jag har en liten låt här som du kanske minns, vi hade som repertoar. The world is treating me back in misery. Bland annat var det Roadrunners här ofta. Hepstars, Bootjacks från Malmö, The Howlers från Kristianstad och The Cops från Ronneby. Du sjöng första stämman och jag andra stämman. Det är minnen man inte glömmer. Vad heter klubben?
Ja. Det var alltså en klubb där ni bland annat övde för att vara förband till Hep Stars. Du ska få en liten ledtråd här. Den ligger på Övre Brunnsvägen. Ja, jag kommer ihåg var den ligger, men jag kommer inte ihåg vad den hette. Nej. Huset. Va? Jag pratar så här då. Du pratar hallå, så? Hallå, ja. Ja, är du med? Ja, är du inte redig? Det fanns ju två klubbar. Men jag var ju där ytterst lite. Ja, ah, okej. Okay. För jag bodde ju inte i Ronneby då. Jag tror att jag hade börjat flytta därifrån. Ja, ah, just det. Du pendlade lite där. Ja, och emellan. Så att det var inte mycket så den fast. Den är döpt efter någon lite galen. Crazy. Ja, crazy. Crazy horse. Nej, det är en annan klubb. Ja. Nästa. Crazy house. Och det är så nära. Crazy Man Club heter det, men jag kan tyvärr Crazy inte. Crazy Man, nej, jag får inga poäng för det. Nej, jag tror vi får flytta fram våra minnen lite så att du får ja, en chans. Ja, det vet fan om det hjälper. Ja, jag får se här. Men under den här Crazy perioden, House Club, ja. Det här måste ha varit senare. Var du 17, ja, då var jag liksom jag var väl 17, 18 eller något sådär. Mm. 17. Men hur står det? Jag kommer att lirade förband till Hep Stars den dagen när Farmer John gick upp på 10 topp. Benny Andersson kommer ihåg det inte. Timing. Timing. Ja. Kommer han ihåg er också? Nej, inte dugg. Jag kommer inte ihåg någonting. Ingen kommer ihåg någonting. Nej, jag tänkte Svenne Hedlund dansade uppe på akusetthögtalarna. Det gjorde de ju alltid. Han och Lelle, ja. De ja, upp och ner. De var vige. Och Lelle Hedlund som alltid köpte två korvar. En vurre och en stödvurre. Stödvurre, ja. Åh, herregud. Jag har ju läst i dina memoarer här och jag har förstått att det var ju väldigt mycket flyttande och det var ganska tufft bitvis. Och du bor ju uppe i norr någonstans, va? Ja, utanför Skellefteå. Ja, din mamma fick ju dig utomäktenskapligt och det var ju ingen lek då. Nej, barn var ju inte, hade väl inte så mycket värde på den tiden heller, vad jag har förstått. Nej, utan, det barn, kan ni ju barnhemstanken om det där. Ja. Det är ju 50-tal och hon var ju bara 18 år när hon fick mig. Så att, men fick hon behålla det då? Nej, då hamnade jag på ett litet fosterhem i Bjursele. Men där var jag bara något år eller något där, drygt, kanske ett och ett halvt. Ja. Och sen så hade då morsan fått ihop det med en gubbe. Mm. Och det var liksom anledningen till att hon fick ta hand om mig. Hon måste ha en man. Ja. I hushållet? Ja. Okej. Okay. Men flyttade ni söderut sen till Ronneby? Ja, då flyttade jag hem till mormor och morfar i Odensala. Men när var du i Ronneby? Ronneby efter det. Sen bodde jag på Söder ett tag också. På den tiden barn... Nej, den dagis heter barnkrubba. Krubban, ja. Krubba och så var, ambulansen var grå. Oh. Gråsugga. Det här kan jag faktiskt minnas. Kommer du ihåg det? Ja, lite grann. Då bodde jag på Skånegatan. Okej. Okay. Mm. Men sen kom ni till Ronneby. Sen är Ronneby ungefär till året innan skolan skulle börja. Men alltså allt det här flyttandet och de olika miljöerna och så. Ja, fem var jag, fyra eller fem. Men hur känner du idag med lite perspektiv så här? Har det påverkat dig mycket det här att det var ett flackande och osäkerhet? Ja, och... jag har väl en nomad i mig då. Du har det? Ja, jag tror det. Men jag har lugnat ner mig nu. Jag orkar inte flytta på mig så mycket. men du har hållit på med det? Ja, det har varit lätt att flytta. Ja. Jag gör mig hemmastad väldigt lätt. Hotelldöd existens för mig. Jag fattar inte vad det är. Nej. Nej. Hur svårt kan det vara? Jag menar, efter giget, hotellet, kopp te och en god bok. Ja. Eller ett bra tv-program. Eller ett dåligt tv-program. Ja, det också går bra. Ja, jag håller med. Men så vet jag att ni flytt igen till Biskops Arnö. Och det har jag aldrig fattat var det ligger. Var ligger det där? Mellan Bålsta och Enköping. Aha. Det är... Ut i Mälaren, en ö. Mm, okej, okay, då är jag med. Och då hade du fått en adoptivfar som var lärare. Mm. Det var Körberg det. Körberg, ja. Just det. Och jag vet att du pluggade själv när du bodde där. Ja, jag gick ju skolan i Enköping. Mm. Jag vet att du pluggade ett språk som är lite udda. Ja, jag läser ryska. Ja, och det finns två olika anledningar som jag har hört till varför du gjorde det. Får jag höra din anledning? Ja, det var ju det. Jag hade en kort intellektuell period just då. Mm. Ja, den gick över ganska fort. När musiken kom så gick det över. Men då läste jag ryska för att jag hade någon sorts dröm att jag skulle bli journalist. Korre i Moskva och vara med om... muren skulle falla och allt möjligt sådär konstiga saker. Jag umgicks med folk som var dubbelt så gamla som jag. Aha. Så att jag fick ju mycket idéer. Jag förstår. Ja. Det var, jag upptäckte kvinnobröst också. Jaha. Ja, det var väldigt trevligt. Kuddarna där. Ja, okay. Jag håller dem lite fint. Nej, jag har också hört att du läste ryska därför att det var en väldigt snygg lärarinna i ryska. Men jag kan få... Nej, det var inte så mycket, men däremot var det väldigt fint att sjunga på ryska. Ja, okej. Okay. Jag tänkte säga lite grann hur mycket ryska du kommer ihåg.
Nu har vi kommit in på en poängfråga här igen. Jag ska nu sätta upp tre stycken väldigt vanliga glosar på ryska. Jag vill om en liten stund veta vad anka heter och vad äpple heter och vad kamrat heter på ryska. Och vi har notarius publicus ryssicus ute faktiskt i kontrollrummet, så att det kommer inte att gå att fuska. Vi börjar med ankan. Vet du vad den heter på ryska? Får jag höra? Donald Duck? Nej. Nej, det vet jag inte. Okej, okay, då lyssnar vi på facit. Anka. Utka. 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 Ja, jag tror inte jag hade det ordet med i huvudtaget i någon lektion. Nej, men du har två poäng kvar här du kan vinna. Vi tar äpplet du hette. Jablka. Då lyssnar vi på facit. Äpple. Jablka. Bra. Bra. Och vad heter kamrat? Kamrat, en det är tavarish. Tavarish, vi lyssnar. Kamrat. Tavarish. Ja, men det är ju strålande. Ja, några ord. Det är två poäng. Fick jag två poäng? Ja, nu börjar du klättringen upp mot höjdarna här. Ja, så de inte har slitit förgäves där i stenbrotten. Utka, det var konstigt. Utka. Ja, utka. Ja, nu kan jag tre. Ja, men då vet du det när du kommer nästa gång. Ja. Då kan du gå ner och mata lite. Utka, utka kan du säga. Как ты поживаешь, утка? Хорошо. Ja, vad kul att du fick lite poäng där, så att vi känner att vi kommer igång med ordentligt. Glad där. Ja. Du kan ju vara rätt så sträng med det svenska språket, vet jag. Du är lite språkpolis, va? Jag tycker man ska vårda språket. Men när började den passionen för språk? Då, det började redan då. När det var då på gymnasiet? Ja, ja. När musiken kom in och störde lite grann, men sen så tog jag ju upp det där igen efter ett tag när jag hade vant mig vid ruset av musikens underbara värld. Men är det också sådär att texterna måste vara välskrivna som du sjunger? Ja, jag blir väldigt störd av... Ja, tändande med dåligt språk. Ja, det finns många textförfattare i populärmusiken som borde titta på saker och ting. Det är sant. Jag känner fler stycken faktiskt. Ja. Men du fick ju också prata ryska, eller spela ryska rättare sagt, i musikalen Chessen. Ja då. Av Björn och Benny. Men det var knappast på grund av ryska kunskaperna som du fick det jobbet. Nej, det var inte så. Gick du på någon audition överhuvudtaget? Ja, alltså jag var ju på audition för en annan pjäs som heter Les Misérables. Mm. Samtidigt som jag var på att repetera för... Jag vet inte varför. Jag tror att det var för att de ville kolla mig för eventuellt framtida Valjean. Ja, för de hade det jag där fick på ju gång. Den. Ja, jag hade det på gång. Mm. Audition är ju en speciell företeelse. Den är ganska förnedrande tycker jag. Ja, det tycker jag också. Ja. Jag har bara varit på en, men det var tack men nej tack. Nej, två har jag varit på. Ja. Andra gången blev det jag tack, men då gick de i konkurs istället, så det är ju skit vart. Jag hamnade på Royal Shakespeare Company. Ja, du gjorde det. Ja, visst. På liksom den teatern där Trevor Nunn jobbar, så nere i källaren. I källaren fick du jobba? Ja, visst. Jag mötte Hunchback i hissen så här, hallå! På Rickard den tredje så här, aj! När du var på väg till... Ja, på väg ner till... Where are you going? Is there a bar somewhere here? Jag behöver någonting starkare för nerverna. Inför audition där? Ja. Ja. Hur många länder har du framträtt med chessmusiken i sammanlagt tror du? För det har även varit en konservation som har åkt runt. Det är ingen poängfråga. Men bara alla nordiska länderna, Australien, Nya Zeeland, Kina. Kina? Ja. Okej. Okay. Ja, fast så gjorde vi B&B i och för sig. Så Sydafrika var också B&B. Men det var ju... Men chessmusiken, man säger så. Men vad betyder chess för din karriär? Var det någon vändpunkt eller kände du bara att det var som en rak... Nej, att komma till London var ju ett äventyr i sig. På så sätt att jag fick komma till ett land där liksom, ja inte alltid betyder ja och nej betyder inte nej heller. Men du vet, de säger ju inte yes or no. How are you? Do you really want to know? No, for fuck's sake. De är liksom lite sådär, det var svårt att komma in socialt. Mm. Men första halvåret, men då bodde jag nere i Covent Garden, men då var det bara fest hela tiden, så jag var tvungen att flytta därifrån för att det gick ju inte. Jag bodde för nära teatern. Aj, aj, aj. Det var mycket efterfester. Ja. Ja. Kort sagt, ja. Så att jag flyttade upp till Hampstead och köpte ett hus och byggde och höll på. Jaha. Jag hann med mycket. Jag gifte mig och skilde mig, byggde hus och sålde huset på 3 år. Under tiden så gick chess. Ja. Det var liksom den fasta konstanten i livet på något sätt. Ja. Men det här borde ju öppna dörrar internationellt också. Har du klivit in i några av dem eller? Nej, jag var uppe för Fantomen vet jag, för att Michael Crawford skulle åka till Las Vegas och göra någon show, men han skulle komma tillbaka så att det skulle bara vara ett kort inhopp.
Men sen såg jag sminktiden på 4 timmar och då blev jag liksom lite lätt rädd. 4 timmar? Ja, sitta med den där. Jag hade en agent också. Jag hade samma agent som Tommy Cooper. Jag hade med fes, ja. Men efter ett tag sen så sa jag, Tommy, you don't need me really, do you? Så där. Asså, ja. Du, jag skulle hoppa in för Cliff Richard i Time. En jävla konstig musikal. Mm. Där de hade Laurence Olivier uppe i någon sån här laser... Hologram. Bild, ja. Men det var det att när jag var där var det en sån här preview. Och då, var det liksom, då hör man i salongen och så sjunger hon Angenyn då till... I love him so, what am I gonna do? Då hör man från salongen, die! De är rätt hårda. De är jävligt hårda. De häcklar sjukt mycket. Ja, ja, ja. Det är skoningslöst. Men jag ser i din bok att du skrev att de häcklar även alltså på musikalerna. Ja, ja, ja. Sitter de och skriker så här? Ja, skriker. Om det är dåligt. Alltså, ja. Så det är som att vara på spela för barn. De säger vad de tycker direkt. Ja, det är ja, när man kör stand-upper, ingen lek. Det vinar runt öronen kan jag säga. Alltså. Ja. Till slut får man säga så här, häcklar ni mig som är svensk, nu får vi fan ge ja. Ja, ja, då blir de lite snällare. Yeah. Men spelar du schack privat? Du, ja, jag hade som tidsfördrivet en liten datamaskin, så en av de här tidiga. Ja, ja, ja. Ja. Där man sa, ja, jag förlorar hela tiden. Ja, okej. Okay. Ja. Men jag lyckades... vet att du vann en match med hjälp av chess en gång. Eller fick remi. Jag fick remi mot en grandmaster. Jag tycker det är fantastiskt. Ja, men då gjorde jag den här Kings Indian Defense som det heter. Som du har fått lärt dig. Som jag har lärt mig i öppningen. Han blev väldigt konfunderad på att jag öppnade sådär. Från 5 första dragen. Men sen var jag tvungen att dra, men då hade han liksom sagt, ah, okej, okay, ja, vi gör remi där. Jag fick veta det efteråt, för jag var tvungen att gå och spela. Jaha. Ja, han var ute på torget där i Auckland. Jag tycker det är jätteroligt att du fick remi där. Ja, det har blivit en hel del musikal för din del, vet jag, genom åren. Eller yeah. Miserable, som sagt, var du var med i Sound of Music. Och, när vi bad dig att sjunga någonting här mitt i programmet, då valde du också musikal. Men den här är inte så vanlig. Var kommer den ifrån? Nej, jag tänkte att jag skulle få sjunga någonting som ingen har hört. Mm. Det är 1974 skrevs en musikal som heter Mac and Mabel. Det handlar om en äldre regissör, tror jag han var, som upptäcker en ung tjej på gatan och gör henne till stjärna. Mm. Och sen blir det förvecklingar. Och hon går ner sig i droger och alkohol och så blir hon kär i honom. Och han är bra mycket äldre. Så han försöker då tala om för henne att lägg ner, för att det är inte någon, det är ingen idé. Nej. Vi kommer inte få något liv tillsammans. Så sjunger han om det i en vacker liten sak som heter I Want Some Roses. Okej, okay. Varsågod Tommy Körberg. Tack. I won't send roses or hold the door. I won't remember which dress you wore. My heart is too much in control. The lack of romance in my soul will turn you gray, kid. So stay away, kid. Forget my shoulder when you're in need. Forgetting birthdays is guaranteed. And should I love you, you would be the last to know. I won't send roses, and roses suit you so. My pace is frantic, my temper's cross, with words romantic, I'm at a loss. I'd be the first one to agree that I'm preoccupied with me.
and it's in bread kit. So keep your head, kid. In me you'll find things like guts and nerve, but not the kind of things that you deserve. And so while there's a fighting chance, just turn and go. I won't send roses and a roses suit you. So Tommy Körberg, mina damer och herrar. Ah. Vilken fantastisk pipa du har alltså. Det är helt otroligt. Man blir alldeles, ja, får lugna ner mig lite här, tror jag. Mm. Du har även gjort en hel del minnesvärde duetten. Och det låter rätt roligt på gotländska, duett. Duetta. Ja. Duetta. Och jag tänkte nu att vi skulle titta på en duett som du har gjort ihop med kanadensiska storstjärnan Celine Dion. Och vi kommer om en liten stund att frysa bilden i det här inslaget. Och sen vill jag få en poäng att du berättar vad som hände sen. Varsågoda och rulla bandet. Ever a surprise. Ever. Och vad hände härnäst? Ja, hon var lite paff därför att på repetitionen så bara markerade jag lite grann. Sen så på sändning så tog jag i och hon... Who's that guy? Ungefär. Och för att lätta upp stämningen så tror jag att jag tog fram en ros och gav henne. Okej, okay. Vi ska kolla ifall det här stämmer. Ja. Visst, det stämmer. Det där är poäng. Men... Hon hade precis... Hon var lite lätt... Jag vet inte vad det var med henne, men hon hade precis träffat sin blivande man. Ja. Dagarna innan där. Okej. Okay. Men hon är som en isdrottning. Ja, du får ingen kontakt med henne. Men alltså, har du hört... Alltså, det finns att se på YouTube när hon pratar franska. Mm. En helt annan person. Hon lever hon upp. Oerhört. Ja, ja, ja. Men på engelska så är det lite mer reserverat. Jag vet inte vad det där är. Du kan säga fast spräcka henne. Ja, ja. Ja, det var målet. Ja, det lyckades du med. Och poäng blev det. Ja, nu ska det bli tillökning här inne. Det är så här att varje program så har vi gömt lite gäster i logen bakom mig. Det är en logedörr där. Det kan vara en, det kan vara flera personer. Ha. Och du kommer få ledtrådar och gissa på vem eller vilka det kan vara. Och den första ledtråden är värd 3 poäng. 3 poäng. Precis. Point. Du fattar vad det innebär, ja, för din status här. Ja. Ringmärkt ja-par i magtrakten. Gifta. Mm. I maget. Solarplexus. Ringmärkt. Paret Dominik. Vi kollar. Är det paret Dominik? Kom ut! Hej. Jag kunde rebusen. Fick jag 3 poäng? Ja då, och vi ska gå ner här till flygen, tänkte absolut, jag. För det är ju där ni hör hemma tillsammans. Precis. Ja. Ja. Är det fortfarande gissningstävling? Ja, inte ännu. Vi kommer så småningom här. Hur länge har ni känt varandra? Berätta.
Vi upptäckte detta underbarn redan 68, 68, tror jag, där, 68. Vi träffades i Malmö och jag började prata med dig. Du var i Malmö och du var det? Men, alltså, det var ju så här, det var ju såna här ringar, alltså, vi jobbade ju med på slutet på 60-talet var jag med Gals and Pals, ja, just det, och liksom, och Monica Zetterlund, och vi liksom lyssnade på varandra, mm, och har du hört den här unga snubben Tommy Körberg? Ja. Nej, vadå? Jo, vi måste lyssna på honom. Det var Hasse och Tage, och det var en underbar mix av människor som beundrade och, alltså, var man ute och lyssnade på varandra? Ja. Väldigt aktiv på den absolut tiden. Absolut. Alltså. Mm. Kul. Ja. Men sen plockade ni upp honom i er krets då? Ja, visst, alltså. Ja. Och det blev ju väldigt lätt så att man ville jobba med varandra och så. Ja, vi gjorde lite tv och lite radio och så. Och sen formade ni det här bandet Solar Plexus. Ja, ja, det var Beska droppar först, och då tog vi med Beska droppar. Då tog vi med Körs, för vi var tvungna att göra inspelningar på engelska också, och vi var ingen bra på att sjunga på engelska. Det var Jojo och jag som sjöng. Men så, ja, då tog vi in Körs, så han sjöng engelska på dubbel-LP:n. Mm. Ja, just det. Och sen stack Jojo till USA och började jobba med Bloodsweat and Tears. Ja, det var inte så, och då blev den Solar Plexus-konstellation som jag var med i då. Och den höll på fram till 75. Till 75. 70-75. Ja. Det var en intensiv period, måste vi säga. Vi levde ju ihop. Ja. Den där bussen. Och det var 3 gig om dagen minst. Alltså. Vad var det för buss? Ja, det var en stor buss. Och så, ja, så, ja, det var så roligt. Helt plötsligt fattades det pengar. Och så hade vår trumslagare, han var också reseförare. Så att han var tvungen att köpa nya däck. Och så hade han glömt säga det till Monica. Så att, jaha! Det var... Nej, vi var som en stor familj. Det var väldigt... Det finns en bild, tror jag, på hur ni såg ut på den tiden. Vi ska titta, vad fina ni var. Det är jag med mössan. Ja. Ja. Den höll dig varm, du. Ja. Det är mitt hår, ingen mössa jag har. Ja. Det är Norrlands turné, ja, kanske. Det var ingen idé att klippa sig där. Bosse Häggström längst till höger och sen Slim. Ja, just det. Och där åkte ni runt i bussen. Jajamän. Men vilken typ av musik spelade ni då? Vi kallar oss allmusikgrupp. Vill jag. Allting. Men vi spelar ju... Händel spelade, vi spelade Stravinsky, och sen så Marvin Gaye och Pettersson Berger. Ja, högt. Vilken blandning. Men jag vet att också under den här perioden, ni har en fråga som gäller något speciellt där. Det är så här, va, att det här har anknytning till någonting som verkligen har hänt och som många minns. Och vi vill veta vad det här är för någonting och eventet och... Vilket årtal? Ja. Behöver inte komma ihåg vad låten hette. Ja, vi vet vilket tillfälle den framfördes. Det är inte klart än. Och vilket årtal det är. Ja, han får fortsätta för det. De där tonerna sjöng jag inte. Någonting som har hänt. Ja. Den var bra. Kanon. Alltså. Den, får jag sjunga med lite text? Den framfördes, den framfördes i samband med ett stort event som hände under den här perioden som ni höll på med Solar Plexus. Vad kan det ha varit för någonting? Det var lite olika språk inblandade. Ja. Mm. Det är först och sen... Ja, franskt. Ja, precis. Ja. Jag kommer ihåg det där. Gör det? Ja, okay, ja. Du ska få en del tråda med. Det är ett stort sportevenemang. Det var väl i friidrott? Nej. Vi håller med Herschendas Mittenfält.
Ja, då är det ju fotboll för fan. Ja, men det är det! Ja, det är fotboll. Visst var det? Han sjunger mittfält på tyska, det är så jävla klart. Men alltså, men vilket år, ja, men alltså, var det? Vänta. Vilket år var det, ja, var det fotboll, VM, fotboll? Var det 74? Ja, ja, det var 74, ja, det är bra. Jag, yes, tror att vi kan... Ja, det var... Jag tror att vi kan höra en liten bit av det som kör i Sverige. Vi har en ljudfil på, ja, det här. Det måste vi ha. Hur gjorde... Jag sjöng alla de där tonerna. Ja, alla. Achtung, Frankfurt! Die Holländer beherrschen das Mittelfeld. Die deutsche Mannschaft kommt kaum an der Ball. In der holländischen Mannschaft läuft der Ball wie ein Schnürchen von Mann zu Mann, von Fuß zu Fuß, von Meter zu Meter nähert man sich dem deutschen Tor. Alltså, jag måste bara få berätta för publiken att efter en minut så gjorde alltså Tyskland mål på straff. Och det, ja, är detta referatet som... Nej, det var Holland, alltså, som gjorde det. Var det? Nej, men tyst nu! Förstår du inte? Förstår du inte där? Alltså, denna minut, ja, det var som, ja, refererades på engelska, franska, tyska, svenska, italienska. Tonsatte det var öppningen mellan Holland och Tyskland. Men Tyskland, ja, det var Cruyff gjorde den där genom... Ja, ja, och Neisken så var de... Ja, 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 och Cruyff, ja, fick de straff ganska tidigt. Eller hur? Du fick, ja. Världens extra, ja, ja, sport extra hette själva det här stycket, ja, när det begav sig. Varför gjorde vi det? Det var ett radioprogram som... Ja, så var det. Ställning. Va? Åke Strömmen var producent. Från sportradion alltså. Tänk att sportradion kunde vara så konstnärligt beting. Ja, ja, det var trevligt. I alla fall, det blir poäng, säger kontrollen. Ja, ja. Vi har faktiskt en fråga till härifrån, ja, paret Dominika. Jag tycker att vi tar den på en gång, får vi höra. Du ska få ett litet förspel. Mm. Så får du se om du kan. Jag tackar, jag tackar, ja. Och här vill vi veta vad det är för en låt. Och när du har kläckt det så vill vi att du börjar nynna med lite grann. I was a spider once, fed in neon tubes, until its web did gleam like Las Vegas in the dawn. Roulette I used to call her, and that spider. I said, come here, to drinking dew from grapefruit rain. Two on knees would smile and smile, I'd say. Every roulette has her croupier. Ja, oh, det är perfekt! Man kan ju lite fel här. Det ingick knäckebröd i inspelningen. Ja. Mm. Det ligger sist på låten. Ja, jätteroligt. Jag kommer ihåg lite. Ja, det var det. Du satte ju låten direkt och det är poäng. Du som är så noga med poängen där. Ja, ja då, absolut. Du kommer väldigt unga in i de här cirklarna runt paret Dominik. Mm. Vad fick du med dig ut ur det här samarbetet, känner du, idag? Det var de här två som lärde mig hur viktigt musik är. Mm. Ja, verkligen. Att det är på liv och död. Varje gig ska vara som att det är den sista. Ja. Ja, ja, ja. Annars är det fusk. Ja. Det är faktiskt, ja, sant. Jag lärde mig, ja, väldigt mycket. Mm. Ja, Hela min grund är där. Vi är stolta över dig. Tack snälla, gulliga. Tack så mycket för att ni kom. Tack snälla för att ni kom och förgyllde denna inspelning. Tack, Axel. Tack. Tack så mycket. Kom, vi studsar upp här. Tack så mycket. Tack. Och det blir poäng, Tommy. Du fick med dig 2 poäng från det här lilla mötet. Ja. Ja. Du ska få pusta ut lite nu, för att nu ska vi prata om lite stillsammare saker. Nämligen sånt som skrivs om en. Har du ett bra förhållande till pressen? Ja, i regel när de kan sitt arbete och är noga med vad de gör och vet varför de gör det. Det finns ju många rötägg i den där branschen. Mm, okej. Okay. Så det är både och. Har du haft rubriker under åren där du har känt att men nu räcker det väl här?
Ja, men rubriksättare är en sak. De är ju liksom som jag gjorde en rubriksättare i Svea hund. Oh, han var, ja, gav han tillbaka. Var, ja, han var varulv i manteln. Nej, men det har väl varit en del rubriker som man inte hela tiden säger grattis till. Nej, jag förstår. Ja. Har det varit så där att du inte har gått ut ibland, eller? Nej, det där bryr jag mig inte om. Men när kommer de in på min tomt så kör jag på dem i min moppe. Det tycker jag är jättebra. En liten moppeknuff. Ja, moppeknuff, de... ja, över muren. Vi ska titta på två saker som har varit tryckte som handlar om dig. Och här är lite poäng igen som är på spel. Aha. Du kommer att få poäng om du kan tala om vilket ord det är som vi har dolt med en liten svart text. Överstryka det här. Det är trevligt att röka. Ja, gräs. Vadå? Gräs, vi tittar om gräs. Jaha, poäng där, ja. Ja. Det är ganska ny. Ja, men den är ganska ny. Den är lite ryckt ur sitt sammanhang, måste jag säga. Ja. Ja, ja. Och sen så har vi ytterligare en som från början var en annons, tror jag. Vi ska titta på den om du minns vad det här kan vara. Mm-hmm, självklart det enda jag kan välja. Är det Durex? Vi tittar. Kondom. Nej, det var kondom var det. Och jag har tagit fram den här också. Ett litet särtryck. Den där kommer jag ihåg att jag fick syn på. Jag har glömt bort att jag gjort den. Ja, den är väldigt gullig tycker jag. Och det här sänd mig diskret mot postförskott tycker jag mycket om. Kolla, det står där. Sänd mig diskret. Och då stod det alltid så här B. Nilsson. Jag tror att de frågade, kan vi använda ditt face? Jag bara, ja, gör det bara. Och sen så hittade de ett kort och så satte de in där. Fick du inte betalt en gång? Nej. Det tror jag inte. Den är riktigt så här tidsdokument. Sänd mig diskret mot postförskott. Vansinnigt roligt. Men du får ett poäng för det här. Jaha, fick så jag ett. Du klättrar upp på stegen här så fint så. Det var ju väldigt nära att du satte det där. Du sa märket istället för själva saken. Men det är som det är. Ja, det är som tyvärr. Det. Och vi vill också påpeka att det finns många andra typer av kondomer än Durex. Så har vi gjort det. Alltså, vilka då? Men det har ju varit en hel del om ditt festande, måste man säga, på löpsedlarna. Ja, det är ju inte sånt som jag ringt in själv, kan jag ju säga. Nej. Nej. Så du ringer inte och säger, nu är jag full, kom hit. Bra på arslet där, kom och ta en bild. Kom och ta en bild. Nej, jag förstår det. Men jag har nästa fråga som jag har lite anknytning till festande, kan man säga. Uh-huh. Du jobbade ju på Hamburg Börs i början på 90-talet och gjorde Lovers and Covers. Ja. Det fanns en stor personlighet i en bartender där på den tiden som hette Freddy, om jag inte minns fel. Mm. Och han hade ett eget system. På eget bevåg satte han upp mässingsplaketter med namn på utan på bardisken, bland annat med ditt namn. Ja. Det fanns två olika sätt som man kunde, så att säga, föräras en sån här på. Vilket två kriterier var det? Vi har minst ett för en poäng. Som gjorde att det var väl att man hade en ganska fet nota. Som man hade bjudit... Hur fet skulle den vara? Ja, den var på över 20 000 tror jag när jag fick för mig att jag skulle bjuda. It's on the house, skrek jag in i baren. Så såg jag hur många det var där. Oh, vajaj. Noten skulle alltså överstiga någonting. Ja, överstiga gaget. Ja, där har du det. Överstiga gaget skulle du göra. Ja, just det. Det skulle du göra. Och sen fanns det ett till som var lite mer... Att man har varit... Där var jobbat. Hög närvaro. Hög närvaro helt enkelt. Ja. Men det är poäng, absolut. Du klarar det. Minns du den här bartendern? Ja. Tyvärr bortgången i förtid. Men, han hade ett helt eget premieringssystem, kan man säga. Ja, jag var ju med på gamla Hamburg Börs tid. Jag sjöng sista låten där på gamla Hamburg Börs. Nej, gud vad sorgligt. När de rev, ja. Monica och Kallaxel var med oss. Det var en sån här ganska lång avskedskonsert där. Var halv fyra på morgonen sjöng jag sista låten. Kommer du ihåg vad du sjöng? Bron över mörka vatten. Nej. Åh, vad sorgligt. Ja, det var lite Du har ju jobbat med rätt många duos. Det är ju inte bara Björn och Benny och Kallaxel och Monica. Du har ju även jobbat med Hasse och Tage. Mm. Och du var med i Tages sista film som han gjorde. I Ronja Rövardotter. Hej, mamma. Ja. Precis. Tänker jag direkt då. Ja. Hade du ridit innan? Ja. Mycket? På Biskops Arne. Ja, jag rider på sån här Ardenner breda. Så jag hade, mina hjulben passar perfekt. Det var bara... Ja, det var bara att klippa på. Det var som ett... Men vad hade du för häst där då? Han heter Gunnar. Gunnar heter hästen. Och han var fullständig anarkist. Styrde jag åt höger, gick han åt vänster.
Och när jag protesterade mot hans uppförande så gick han in i ett träd. Ja. Så här, och stod så där. Och när vi skulle göra någon ridscen och vi skulle galoppera upp för en slän så tänkte jag, gud vad fint. Då sprang den jäveln under trädgrenarna så jag var tvungen att... Så jag syntes inte. Gunnar var ett proffs helt enkelt. Ja, men det var ju för att jag kom sist till när de valde hästarna. Det fanns bara en häst kvar. Där är han. Oh, for some reason, ja. Okej, okay. Men vart du sams med honom så småningom eller? Nej, jag vet inte. Jag hotade med att jag skulle heta hamburgare hela nästa vecka och tänka bara på honom. Men... Det hjälpte nej, inte. Nej. Han var hopplös. Ja. Jag tror att de tog bort mig från ridscenen efter ett tag. Det var ingen idé. Nej, men... Det var någon stand-in. Gunnar fick gå hem. Gunnar fick gå hem. Men du har ju även spelrevy med Hasse och Tage. Ja. Du var med i den här sett live, Sveahund. Sveahund, ja. Det var häftigt. Ja, det vi var ska kul. Ta och titta på ett klipp därifrån. Det stora krigets spöke nyss försvann. Bevar, Erlandsson. Vem vann? England, Sovjet och USA. Jaha, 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 jaha. Där ute blommar krokus och syren. När kommer säljen? Den kommer sen. Men fredens duva flyger åter fritt och ropar sitt klävitt, klävitt. Men ni ser ju så sjukt långa ut här. Jag hade stylte. Jag hade en underbenslängd på 70 cm. Ja. Men hur såg de ut? Alltså var det stylt och sen skott? Fötterna ner så i en sån här protes. Men gud. Ja, det var lite jobbigt att gå till sån här ortopedklinik när alla satt där utan fötter och ben och sånt där. Och kom jag gående sin. Klevitt. Men jag var 2,05 lång. Det är högt upp. Och sen den här rösten, var inte den jobbig för stämbanden? Nej, det var inte så fan. Nu må lägga upp den så här. Jag skulle ha blivit hejs av det. Nej, man måste ha teknik. Ja, det måste man ha. Ja, du är ju själv lärd, du är en gamle seinrev. Ja, det är som det är. Ja. Men jag har en fråga också på det här. Och det är lite anknytning till just den här figuren då, Erlander, som du gjorde. Vilket år var det som Erlander lämnade över som både statsminister och partiordförande till Olof Palme? 69. Det är rätt. Ah. Det är rätt. Det var också då du vann... Det var Slagerfestivalen, just det, Melodifestivalen med Gjorde min vän. Ja, så att det hände mycket stora, viktiga saker i året, ja. Eller hur? Ja, och till allt annat som du har gjort så har du varit programledare också. Och vi ska nu titta på ett alldeles förtjusande klipp ifrån en liten ungdomsmusikserie som heter Chica Digga Ding. Och jag vill efter en liten stund veta någonting när vi fryser bandet, nämligen vem är gästen som är på väg in i programmet. Men vi rullar här så får vi se. Hej och välkomna till det första programmet i serien Chica Digga Ding. Musiköppet för mellanstadiet. Vi kommer att träffas 4 gånger nu i höst och 4 gånger nu i vår. Och i anknytning till det här tv-programmet så finns det radioprogram inspelat på band med instrumentbakgrunder. För det är meningen att ni ska kunna öva in de här låtarna vi kommer att få höra nu idag. Och för att sen kunna sjunga och spela dem i klassen. Så har vi dagens första gäst. Och dagens första gäst. Det här var det första programmet som ni gjorde och dagens första gäster på väg in. Minns du vem det var som kom in? Vi gjorde så många, men jag kan tänka mig att det var Ted Gärdestad. Var det Ted Gärdestad? Vi tittar efter. Så har vi dagens första gäst. Det är Ted Gärdestad. Ja! Yeah. Jag har tänkt lite grann på vad som kunde hända mig idag. Om jag levde i en annan tid där det var så mycket vildare tag, skulle jag vara dräng eller biskop eller smet i Sleipners åtta skor. Som jag hade smitt med en hammare som jag fått av gamle Tor. Jag har jämt gillat spänning och att det var lite vind för vår. Så jag följde säcken med vår båt när vi drog ut på ett vikingaskepp. Och jag var
stark som en viking när vi gick i land i Aberdeen. Vi kan plocka hem några skotska får och några tunnor hembränt vin. Åh, visst var det han. Jag hade lite svårt att titta på Ted, måste jag säga. Han var så fräsch. Han så himla fräsch, han såg så glad ut och så fick han det så himla jobbet efter. Det liksom, jag tycker det är tufft. Ja. Sådär. Jag vet inte vad han var bra han var. Ja, han var ju så otroligt bra. Ja, det var något med demonerna där. Hur har du hanterat dina demoner genom... Jag har lyckats bli vän med dem och sen har jag kört iväg dem. Men hur gjorde du det? Ja, för det första lägga ner drogerna. Mm. Och sen var lite mer sparsam med att dricka sprit och bli konstig i huvudet. Så att då är en bra bit på väg till självhjälp. Så droger och sprit är alltså demonföder, kan man säga? Ja, de föder demoner. De gör det, ja. En hel del kan jag säga. Ja, okej. Okay. Jag vet, sist vi sågs när vi jobbade på Hamburger Börs där, då gick du i terapi och hade verkligen börjat att ta tag i saker och ting. Men det var mycket död runt omkring mig också. Det var syster som gick bort och sen gick morsan bort. Och så drack jag för mycket. Och det var ett flyktbeteende jag ägnade mig åt och då ville jag liksom prata om det. Ja, men ibland behöver man lite stöttning i livet. Och sen ligger jag och pratar om sig själv. Det var ganska skönt att göra utan att bli kallad för egoist och konstighet. Ja, det kostar ju 700 spänn timmen i alla fall. Man jag kan ju säga att förnekelse är billigare. Man vet aldrig. Nej. Men vi är mitt uppe i en tävling här och du har fått 12 poäng. Det här är ju lysande. Det här är en mycket bra språngbräda när det nu har blivit dags för finalen. Vi är framme vid finalen. Och det betyder att du kommer få ett helt batteri med frågor. För varje rätt svar du ger mig får du en poäng som läggs till de här 12 imponerande som du redan har samlat ihop. Och jag kan säga att du får 120 sekunder på dig. Alla frågor har med ditt liv att göra, saker du har upplevt, platser du har varit på. Jag tänker att sånt har glömt bort vid det här laget. Ja. Men vi gör så gott vi kan. Okay. Och har du förstått premisserna? Ungefär. Ja, då sätter jag på mig allvarsglasögonen för nu gärna ska det läsas rätt här. Då har du 120 sekunder på dig från och med nu. Vad hette tillställningen där du sång debuterade som femåring? Brunnskvittret. Rätt. Vad fick du i gage? Två aska tutti frutti. Rätt. I vilken musikal spelade du Henry Higgins? My Fair Lady. Rätt. Vilken brittisk popartist har kallat Judy min vän sin favoritlåt? Morrissey. Rätt. Vilken placering fick Judy min vän i Stora Eurovision i Madrid? Femte plats. Fel på nionde plats. Det var fyra vinnare, det är fel. Delad nionde plats. Den placeringen delas med Västtyskland. Vem tävlade för Västtyskland? Jag har ingen aning. Fel på Simon Malmqvist. Vad heter teatern i London där chess spelades 1130 gånger? Prince Edward. Rätt. Du spelade rövare i Ronda Rövardotter från 84. Vem regisserade? Tage Danielsson. Rätt. På vilket låtsaspråk uttalas babben Bobba Bobbobenon? Vad fan heter det? Ja, vad heter jag kommer inte ihåg. Rövarspråket. Fel. Rövarspråket. Vem tillhörde sexrummen på Karlavägen 83 där du flyttade in? Lasse Hallström. Rätt. Vad heter gruppen Maniacs innan ni bytte namn? Det var ett annat band, men det heter Bootleggers. Rätt. Avsluta skivtiteln. Det är inte båten som gungar. Det är havet som rör sig. Rätt. I vilken film spelade du gondolsångare? I filmen som heter Casanova. Rätt. Vad heter din karaktär i Vita lögner? Jag kommer inte ihåg. Ingen vill minnas. Det är pass på Gunnar Frick. Vilken var färgen på dina scenkläder när du sjöng Stad i ljus? Det var svart. Rätt. Vad kallas den högstämda trumpet som användes i Stad i ljus? Piccola trumpet. Rätt. Din skådespelardebut på Stadsteatern i Uppsala 71 var i vilken uppsättning? Värmlänningarna. Rätt. Vad heter föreställningen där du brukar spela Lustigspär? Den heter Skinnarspelet. Yes. Rätt. Under 80-talet bildades en klubb av stammisar på Café Opera. Vad kallades den? Söndagsklubben. Rätt. Vad heter Richard Hobart-filmen från 99 där du är med? Regnbågen. Regnbågen. Där regnbågen slutar. Rätt. Jädrar vad poäng. Shit. Kolla. 28 poäng. Ja.
Det kan inte bli någonting annat än en sten. Stjärna, varsågod. Hur tung? Oh, ja, den är tung, tror du. Det är jungfrun. Jag har där spricker handbagaget. Personligen sitter på de här och pressar ihop fossilarna på lediga stolar. Men vad ska man ha? Vad ska man ha den där? Du kan pila bort den där och så bara ha den som en brevpress eller som en... Din fru kommer att förstå. Nej, men den var jättefin. Vänd upp den så vi får se den fina utmärkelsen. Guldstjärna till Tommy guld. Körberg. Tack snälla Tommy. Tack till husbandet Adam Korsnäs, Carl Flemsten, tack så mycket. Tack publiken. Och tack ni där hemma som har tittat. Det har varit jättekul. Men nu kommer själva av veckan till kaffet. För nu ska jag och Tommy sjunga. Och nu jädra säger jag bara det. Céline Dion. Det är så här man sjunger ihop med Tommy. Man tittar på han och man är där. Okej? Mr. Saturday Dance. Heard they crowded the floor. Couldn't bear it without you. Don't get around much anymore. Thought I'd visit the club. Got as far as the door. They had asked me about you. Who I don't get around much anymore. Darling, I guess my mind's more at ease, but nevertheless, why stir up memories? Been invited on days. Might have gone, but what for? Awfully different without you. I don't get around much anymore. Hit it, Carl. Hit it, Carl. Why stir up memories? Been invited on dates. Might have gone, but what for? Might have gone, but what for? Awfully different without you. I don't get around much anymore. Awfully different without you. Don't get around much anymore. No, I don't. Tack! Ja, till mig! Du då? Nej, jag får inte. Jag är bara på gamla.